Äventyrsgolf Lindesberg är ett utflyktsmål för hela familjen. Här spelas minigolf på konstgräs med riktig gräskänsla. Banan som har ett bergslagstema spelas bland annat genom en gruva ut till Bergslagstrollen. Vidare under ett vattenfall, förbi fiske och in i en björngrotta. Därefter ut till Varglyan. Allt omgärdat av en underbar blomsterprakt. Banan har en lätt spelväg för barn och en svårare för ungdomar och vuxna. Anläggningen har 18 hål. Här kan du även spela biljard eller fotbollsspel. Åka elbil, båt eller tuffa runt med tufftåget. Vid vår uteservering kan du avnjuta en kopp färskbryggt kaffe med våffla, sylt och grädde. Vi har även glass och godis. Du finner oss vid södra infarten till Lindesberg, mitt emot Statoil. Välkomna!